Jag heter Sofia Sere och kommer från HI Research. Vi hette för 7 år sedan Handelns Utredningsinstitut, men det är ofta många i media när vi syns i olika sammanhang, släpper våra konjunkturrapporter eller som vi gjorde den här veckan, släppte årets julklapp, då refererar man till Handelns Utredningsinstitut. Men vi heter HI Research och vi är ett konsultföretag inom handel, turism och samhällsekonomi. Vi är ungefär 18 personer på konsultsidan och sen har vi omkring 10 forskare som är knutna till oss i lite varierande omfattning. Och det som vi har gjort i det här projektet, det är att vi har tittat på vilken betydelse den här etableringen kommer att få för Motala kommun ur ett besöksnäringsperspektiv. Handels- och utredningsinstitut, eller HI Research, vi släpper varje år årets julklapp och gjorde detta i tisdag, så det kanske inte har passerat helt obemärkt. I år var det alltså elcykeln. Det är väldigt kul att läsa om vad folk tycker. Den är svår att slå in, ja. Den är dyr, ja. Jag kan berätta lite kort bara bakgrunden till varför vi gör detta varje år. Vi har gjort det sedan 1988. Och det var att vi varje år så gör vi en prognos för julhandeln som vi släpper. Och då ville man göra den lite roligare, så då kom man på det här med årets julklapp. Och det är ett antal kriterier som ska vara uppfyllda. Och det ska vara en produkt som representerar den tiden vi lever i. Det ska också vara en produkt som man tror kommer att kunna säljas i många enheter eller ha ett stort försäljningsvärde. Och så ska det också vara en produkt som det antingen då har blivit ett nyväckt intresse kring, eller så ska det vara en helt ny produkt. Vi släpper också varje sommar något som vi kallar för årets smultron, som är motsvarigheten då för turistsidan på för årets julklapp. Och förra året var det grönt på grillen. Men det som vi har gjort i det här projektet och som jag kommer att presentera, det är att vi tittat på vad den här etableringen kommer att innebära turistekonomiskt. När man mäter besöksnäringseffekter så brukar man mäta turisternas omsättning. Man skapar en ny reseanledning genom att bygga Lalandia. Det kommer att komma väldigt många nya besökare till Motala och de kommer naturligtvis när de är här att spendera pengar. Och då har vi gjort en uppskattning av vad det ungefär kommer att landa på. Och sen har vi också tittat på vad det här då skulle motsvara i nya arbetstillfällen och gjort lite beräkningar på olika typer av skatteeffekter. Om man tittar lite bara kort på hur Motalas besöksnäring ser ut idag. Man har ungefär 90 000 gästnätter, kommersiella gästnätter idag, på hotell, stugby, vandrarhem och camping. 64% av hotellrummen beläggs av affärsresenärer. Man har en väldigt säsongsbetonad turism idag. Man har hög beläggning, väldigt hög beläggning under juli månad. Annars så har man jämfört då med riket ganska låg beläggning. Man ligger på 35% mot 54% i riket. Man har också lite lägre andel utländska gästnätter än om man jämför då med riket. Om man tittar på hur mycket turismen omsätter idag, det här är siffror från 2016, så omsätter turismen i Motala kommun 826 miljoner. Och det är det turister som kommer hit spenderar, och också när Motalabor reser någon annanstans, den typen av turistisk konsumtion man gör innan man reser någon annanstans. Den typen av köp ingår också. Och det här motsvarar då ungefär 452 årsverken. Vi gör löpande, eller har gjort tidigare, löpande undersökningar kring hur man reser och hur man spenderar pengar och hur man turistar. Och det här är, den här bilden visar varför man reser till Östergötland, den primära resanledningen till att åka till Östergötland. Och det primära resyftet är släkt- och vänbesök. Det syns kanske inte så här jättebra där. Släkt och vänner, det är de här 35%. Och det är en ganska stark resanledning om man tittar på svenskar. Vi reser för att träffa släkt och vänner. Det ser lite annorlunda ut, de här resyftena, när man tittar på storstäder. Något som ligger lite lägre här då, det är om man tittar på nöjen och underhållning. 5%, där finns naturligtvis potential. Shopping, inköp ligger inte heller så högt i Östergötland.
Sen om man tittar då på utvecklingen av gästnätter under en 10-årsperiod, och här jämför vi också med riket då, så ser man att riket har haft en starkare utveckling än Motala. Så turismen har inte vuxit lika mycket som riket. Vi såg inledningsvis några siffror. Svensk besöksnäring växer väldigt mycket och det har gått väldigt bra under väldigt många år. Och till och med under finanskrisen 2008-2009 så gick det väldigt bra för besöksnäringen, fortsatt tuffa på. Men det som vi då har gjort i den här studien, det är att vi tittat på de besökssiffror. Lalandia har ju gjort prognoser. Man förväntar sig ungefär 650 000 besök år 1 eller 2021 då, när anläggningen etableras. Och då har vi tittat på dem och så har vi räknat på hur mycket det skulle betyda för Motala kommun. Och då har vi först gjort så att vi har tittat på hur många turister det är. För det är naturligtvis så, av de här 650 000 besöken så är det klart att det är en del av de här besöken kommer genereras av Motalabor. Så att de har vi plockat bort. Och sen har vi då tittat på, okej, utifrån hur det ser ut i regionen, var människor bor, hur många kommer komma från det närmaste upptagningsområdet och hur många kommer komma lite mer långväga ifrån. Och då har vi kommit fram till att ungefär 450 000 turister kommer komma från regionen, från Östergötlands län, övriga Östergötlands län. Och sen så ungefär 275 000 turister kommer att komma från Sverige och utlandet. Så att vi räknar då och har gjort de här beräkningarna baserat på att det är 320 000 turister som besöker anläggningen och Motala under ett år. Och sen har vi också då tittat på hur mycket de totalt spenderar, hur mycket pengar de genererar. Och det här är i Motala kommun. Och då har vi kommit fram till att det totalt handlar om 415 miljoner kronor. Och det är då en stor del av det, för nu är det här en anläggning där man förväntas vara och spendera mycket pengar på själva anläggningen. Och då har vi räknat med att 285 miljoner kronor spenderas på själva anläggningen och resten då 130 miljoner kronor i övriga Motala kommun. Sen vill man ju också, när man gör den här typen av beräkningar, och det är det som är kanske det mest intressanta, är ju de arbetstillfällen som skapas. Och då har vi tittat först på var de här pengarna hamnar, i vilka branscher. Och när det gäller turistisk konsumtion så hamnar pengarna på boendeanläggningar, de hamnar på restaurang och nöjen och de hamnar också inom handeln. Så att den här bilden då visar hur de här 415 miljoner kronorna fördelar sig inom olika branscher. Och sen har vi då gått vidare till att titta på hur mycket det krävs, vilken omsättning som krävs för att skapa ett arbetstillfälle inom respektive bransch. Och då har vi tagit fram något som vi kallar för en teoretisk sysselsättningseffekt. Och då har vi räknat fram årssysselsättningar. Nu är det ju så att det här är en anläggning som förmodligen kommer att generera en hel del säsongsanställningar. Men i våra beräkningar så har vi antagit då att det är årsverken som genereras. Och då ser man också hur de fördelar sig här. Inom restaurang och nöje 170 årsverken, inom logi 145 och inom handel 25. Och totalt handlar det då om ungefär 340 årsverken. Sedan så genererar ju den här typen av anläggningar också andra typer av effekter. Vi har ju ett kommunalt skatteutjämningssystem i Sverige. Så att i vanliga fall så, det beror lite på, ibland räknar vi inte på skatteeffekter och ibland räknar vi på skatteeffekter. Och det som man oftast brukar räkna på när man räknar på skatteeffekter, det är momsintäkter. När utländska besökare kommer till Sverige så betalar de ju moms på allting. Och det blir en direkt vinst för staten. Så det brukar vi nästan alltid räkna på. Och så även i det här fallet, för det kommer ju komma en hel del utländska besökare också till Lalandia. Så att då har vi också tittat på den effekten. Men vad vi gjort utöver det är att vi också tittat på skatteeffekter i form av inkomstskatt.
Och här kan det ju, här har vi tittat på lite olika scenarier. För att det ska uppstå en skatteintäkt till kommunen så krävs det egentligen att det är antingen är en person som flyttar till Motala kommun och får ett jobb, eller att det är någon som inte har sysselsättning idag som får ett jobb. Någon kommuninvånare. Och då har vi gjort lite olika scenarier från att man räknar till att alla som får de här nya jobben har antingen flyttat till Motala kommun eller var arbetslösa. Då får man ju så att säga ut så stor skatteintäkt som möjligt. Och om det visar sig att det inte är så, utan alla bor redan i kommunen, alla har redan jobb utan får bara ett nytt jobb, då blir effekten egentligen noll. Teoretiskt så kan man komma upp i en maxnivå på 23 miljoner kronor. Så mellan 0 och 23 miljoner kronor baserat på den här omsättningen och den här sysselsättningseffekten som vi har räknat fram. Är det klart att det här, ofta när man tittar på de här typerna av effekterna, så det som man är intresserad av är pengar och man är intresserad av årsverken. Men det är ju andra typer av positiva effekter som den här typen av etableringar genererar. Inte bara alltså marknadsföringseffekter och varumärkeseffekter. Och det är väl kanske egentligen det som har liksom störst betydelse, tycker jag, när man pratar i de här sammanhangen. Pengarna är ju naturligtvis jätteintressanta. Men det är ju ingen tvekan om att det kommer komma många besökare efter etableringen. Och det är inte utan tvekan så att de kommer spendera en hel del pengar. Men det här betyder ju också annat för Motala kommun än en etablering som är så här stor. Och det handlar ju mycket om att det sätter Motala på kartan. Imagemässigt betyder mycket för varumärket. Så att få en sån här stark resanledning till en ort, det stärker ju naturligtvis varumärket och får stor betydelse ur en marknadsföringssynpunkt. Så det är ju en väldigt positiv effekt. Sen sker det hela tiden positiva saker från det att man fattar beslut om att man ska bygga anläggningen. Vi har gjort en hel del studier där vi har tittat på vad händer på en destination när man etablerar olika typer av anläggningar. Det handlar inte bara om nöjesparker eller den här typen av etableringar som vänder sig till privatpersoner, utan det kan också handla om att man bygger arenor eller att man bygger kongressanläggningar, konsertanläggningar. Redan när man fattar beslut och går igång och börjar planera inför projektet så kan det också vara så att man det skapar vissa typer och det funkar lite som en katalysator att man börjar se andra initiativ och det kommer nya tankar och initiativ. Så att det kan också vara en effekt under idé- och planeringsfasen. Sen så har ju vi när vi gjort de här beräkningarna inte räknat på någon sysselsättningseffekt eller någon annan ekonomisk effekt som sker i samband med att man bygger själva anläggningen. Men det är klart att det kommer skapas en hel del arbetstillfällen även då. Så att det är ju också en effekt. Effekter som sker under själva uppbyggnadsfasen. Sen så har vi egentligen varit inne på det. Det är ju de här positiva effekterna för besöksnäring och handel när man väl har anläggningen på plats, det vill säga att det kommer hit personer som spenderar pengar. Och det ger ju i första hand så ger ju det en ekonomisk effekt i de branscher som är direkt som ligger inom besöksnäringen, men det ger ju också effekter för andra branscher som angränsar till besöksnäring, reklambyråer och alltså andra typer av branscher. Så att där ger det också positiva effekter. Sen så pratar man ju mycket idag om ungdomsarbetslöshet, problem att få nyanlända i arbete. Och besöksnäringen är ju en bransch som traditionellt så är det väldigt många som får sin första anställning inom besöksnäringen, sitt första sommarjobb. Så att det fungerar mycket också som en språngbräda in på arbetsmarknaden. Och det är också en positiv effekt av den här typen av etableringar. Personer som inte har börjat jobba än, ungdomar och även personer som har svårt att komma in på arbetsmarknaden kanske får nya möjligheter då. Så att om man ska sammanfatta det som vi har tittat på här, de här siffrorna som jag har nämnt, 650 000 besök, det är ju en siffra då som vi har fått från Lalandia. Och sen har vi tittat på den och räknat på den och då har vi kommit fram till att omkring 320 000 nya turister kommer att komma till Motala kommun.
Och de kommer att generera, och det är också en siffra som är uppskattad från Lalandia, 500 000 övernattningar på själva anläggningen. Och vi tror också att det kommer att ske övernattningar i övriga Motala kommun. Och då har vi uppskattat det till 50 000 övernattningar. Sen är det ju säkert så att det kommer att bli någon form av överspillningseffekt till de närliggande kommunerna. Och det är ju säkert så också att de besökare, alltså åker man till Lalandia så kanske man stannar 2 nätter och sen åker man till Kolmården eller åker till andra delar av Östergötland. Det har vi inte räknat på. Men det är klart att när man får ett liksom kluster med olika typer av attraktioner, så är det klart att det kommer att bli en viss överspelningseffekt. Och för många kan det säkert vara så, speciellt när Lalandia är nyetablerat, att det är den primära resanledningen. Men så åker man även och besöker andra attraktioner i regionen. Sen när man tittar då på de här ekonomiska nyckeltalen som vi har tagit fram. 415 miljoner kronor, det är alltså vad turisterna spenderar under ett år i Motala kommun enligt vår uppskattning. 285, alltså huvuddelen av dem, hamnar på Lalandia. Boende, logi, aktiviteter. 130 miljoner kronor i övriga Motala kommun. Där genererar då 340 teoretiska årsverken, så som vi har räknat på det. Och sen de här skatteintäkterna till följd av ökad sysselsättning, beroende då på vem det är som får sysselsättning, landar på ungefär 19 miljoner. Men som jag sa, det kan vara mellan 0 och 23 miljoner. Och sen så de här momsintäkterna som vi har räknat på också, de ligger mellan 11 och 21 miljoner. Och vi har också till de här momsintäkterna lagt till något som vi kallar kvarhållen köpkraft. För när man får en attraktion av Lalandias art som är ganska attraktiv, så har vi räknat lite på att det finns ändå en viss andel personer som väljer att åka, lägga sina pengar. För man har ju en pott pengar för att resa, och så istället för att resa utomlands så kanske man väljer då att lägga sina pengar på att besöka Lalandia. Och då blir det en kvarhållen momseffekt. Så att den har vi även adderat till de här till momsintäkterna. Så att där uppskattar vi att det ligger någonstans mellan 11 och 21 miljoner i momsintäkter. Och totalt då de här skatteintäkterna så ligger det mellan 30 och 40 miljoner kronor. Men av de här som nyckeltalen, de beräkningar som vi har gjort och kommit fram till, så är det ju årsverken som är det intressanta. Hur många nya arbetstillfällen genereras i kommunen.